se er omkring. Och tänk på allt som ni har. För den här går ut till alla som tar det fina de har för givet. Bara för att det någonstans stod skrivet att just vi skulle få frihet. Låt mig vara lite mer konkret. Vissa människors dröm, det är vår fucking verklighet. Så nästa gång ni går till sömns, tänk på det. Jag vill inte höra er klaga på att er kombi gått ut, att mjölken är slut eller att ni missade tåget med en minut. Jag vill inte höra er klaga på att det blåser eller på att ni gråter för det där jobbet inte ringde åter. Jag vill inte höra er klaga på er vardagsliv utan motiv, bara för ni aldrig kan se någonting positivt. För det finns människor som varje dag ber en bön om att få en lön så kan slippa härbärgeskön. Det finns de som varje dag gör upp en plan för att deras barn ska få mat för dagen. Det finns de som på riktigt har det fruktansvärt, lever i misär och ändå inte klagar över besvär. Det finns länder som bombarderas, städer som ockuperas och civila som i krig dödas oproviserat. Fattiga nonchaleras, flickor prostitueras och oskyldiga kvinnor som till döds stenas. Så varför? Många av oss gnäller över saker som är smått. När så många andra svälter har jag aldrig förstått. Inte har jag heller någonsin lyckats som gott. Undrar varför saker bara saknas när det väl tagits bort. Folk här kan aldrig vara glad för det som de har, för det som funkar bra. Det är katastrofalt hur brutalt otacksamma vi kan vara. Folk här klagar på lagar, på att det haglar, på att de bara har svaga dagar. De jagar den där vaga sagan om framgång och glömmer obehagliga varningar om tomma trasiga magar. De glömmer det där från sin radar, men badar i drickbart vatten. Radera bilden av de slagna, bedragna, de som slavar och bevarar vanorna för att klara dagarna. Men det känns ju knappast bättre för att andra lider mer. Men det kan vara enda sättet att ta vara på vad livet ger. Så tacka Gud för allt ni har nästa gång ni ber. Och visa att allt ni har är något ni också ser.